harakiri har de. Det är ju sånt japanskt benne. Det är coolt. Ja, men det är coolt. Harakiri för som det är ju japanskt självmord. Kommer från så samurajtiden när de liksom var samurai och så hade de så inte varit tillräckligt modiga. Då tog samurajen sitt svärd och vände mot sig själv och bara högg sig så i magen med det. Det är coolt. Ja, men det är verkligen. Det är så coolt att jag tror inte riktigt att det är sant. Så jag har en alternativ teori också som är så här. Ni vet linjaler. De är ju i plast. Men förr så var alla linjaler i metall. Och killar, ni vet så när man ska mäta penis, man liksom man trycker lite extra. Man tänker så, huden, nej det är inte riktigt där, det är med här inne vid benet det börjar. Man vill vinna några millimeter, fullt förståeligt. Och det är inga problem idag, för trycker man för hårt så bryts den här linjalen, för den är plast. Men för som sagt, så var alla linjaler i metall. Och ni vet, asiater. Det sägs det, jag vet inte, men det sägs. Att, det är, att de har smör. Så de har ju stått där då förr i tiden. Med sina liksom metallinjaler och så har de stått där i Japan liksom, och pendlat så mellan 8-9. Så nej, ska jag komma upp till någon form av världsgenomsnitt för att ta livet av mig. Och så sjukt in en så i magen så ja, 14 och så dör de lyckliga med ett leende på läppen. Det är min alternativa teori, den tror jag på.